Hallå, hallå! Välkomna tillbaka till min kanal! Vi tar en liten kort paus från Better Minecraft för att testa ett datapack som gör att Minecraft väljer vilket håll jag får gå åt. Nu tickar den ner, ni ser längst upp där. Nu måste jag gå västerut, vilket är hitåt. Det var därför jag kom. Går jag åt något av de andra hållen, till exempel hitåt, då får jag wither-effekten på mig en kort stund. Och det gör jätteont. Så jag måste hålla koll på vilket håll jag får gå åt. Och jag ville ju upp till den här byn som var här borta, men det fick jag inte. Jag fick inte ta träd heller, så vi får ta det här trädet, det kan vi göra. Så jag vet inte hur långt jag kan komma i Minecraft innan jag dör. Vi får se, det blir ju natt om typ, aj då, east. Okej, jag får gå tillbaka igen då. Det blir ju natt om typ så här 7 minuter eller någonting i spelet. Så vi får se hur långt jag kommer. Hoppas jag får gå in i byn nu. Så att jag kan plocka lite grejer där, typ en säng eller någonting. Vore ju episkt. Här kan jag få lite mat i alla fall, det var ju bra. Nu vill jag ju som sagt komma upp här. Men det får jag inte göra. Förhoppningsvis kanske jag får byta håll nu. Så nu får jag gå österut. Och nu får jag gå västerut. Så jag får gå tillbaka igen. Ja, trevligt. Vad kul vi ska ha det idag! Bara gå rakt fram och tillbaka hela tiden. Spelet sa ingenting om att jag bara måste vara åt sidorna. Kan jag ju åka upp och ner också. Jag hittar massa jäkla kol här. Och järn också dessutom. Så nu höll vi på att hugga skiten nu hela tunneln här. Det där, så här ser det ut. Och jag tror jag måste börja göra typ en säng och hitta en by. Jag vet ju vart en by är, men jag får inte gå dit. Ja, det är så dumt. Söderut får jag gå nu. Jag vill inte röra mig i fläcken heller. Skulle jag gå härifrån, då måste jag liksom vänta tills jag får gå i rätt riktning igen. Och det är ju asjobbigt där. Men det här ska nog gå jättebra. Ta upp den här kolen. Så, tack. jag gittar iväg nu. Nu kan jag göra lite mer facklor. Där. Ta en till, så. Här är ändå 9 kol kvar om jag ska börja smälta lite snart också. Oj. Men nu måste jag nog ta mig iväg någonstans. Så jag kan börja leva ett något liv. Liv värt att leva, skulle jag säga. Det måste jag göra någonstans. Jag vet inte vart jag ska. Eller vart jag ska. Nu ska jag se norr. Ja, det är ditåt då. Vi går norrut, det blir bra. Men ska jag upp här nu? Då väntar jag hellre 8 sekunder och går åt ett annat håll. Typ, jag vill gärna gå ditåt. Där byn är. Om det blir ditåt, då ska jag bara kuta allt vad jag kan nu. South East, okej. Och nej, tillbaka dit igen. Kan det bli east snart? East! East! Det är east nu! Spring mot byn! Hinner jag dit på 20 sekunder? Det vore ju fett bra. Du kan få mat och hela köret och sängar och allt. Måste hugga här. Hugg. 10 sekunder. Oh my god, jag hinner! Nice! Nu ska bara turen vända att jag ska kunna gå typ in dit. Ställer oss här. Aj! Ska ställa oss här och sen west. Nej, det är south. West, det är tillbaka i west. Nej, jag är fast här nu. Och jag måste komma in dit eller till något ställe. Vänta, bara massa sekunder till. Nu går ju allting ner här. Det blir mörkt. Och jag känner mig så ensam i den världen. Hör du? Du får gå upp i sängen nu. Här får du inte ligga. Aj. Vänta du. Kan jag fuska med olika direction som jag... Nej, man hamnar ju på samma ställe när man ligger här, ja. Funkar det förresten? Nej, det funkar inte. Kom igen då. Jag får inte lägga mig där. Men jag gör så här. Tar den där. Sätter den under mig nu först. Nej. What? West. Dit är west. Måste jag sätta sängen i den riktningen då? Som jag ligger... Ja, just det. För jag förflyttar mig ett steg så, ja. Vad blir det nu då? Nu blir det north. Nu borde jag kunna sova så, okej. För man hoppar fram ett steg, just det. Så är det. Aj! Så, har jag sovit nu då? Nice, okej. Och nu kommer jag även ut härifrån, för nu är det norrut, ja. Bra! Då gäller det bara att jag försöker leta efter någonting att äta här då. Frågan vart det kan vara. West. West är ditåt, det finns inte så mycket. Där! Dit vill man ju. Så man linar upp mig här. Till att gå hit. Aj! Fick inte gå ditåt, nej. Gå hit över. Det blir bra. Och så får jag hoppas att det blir south. Nästa gång. 3, 2, 1. South!
North. Ja, det är hitåt. Åh, det andra hållet. Hörru, hjälp mig. Ge mig en minecart eller någonting som jag kan åka med. Bara upp här. Oh yes, inte ett fresh. Titta. Göttans. Jag får jättemycket mat nu. Den där jag behöver göra och sätta block så här. Nej. Kom hit. Hahaha! Kolla! Det är så jäkla smart. Det kommer gå så bra där. Kolla, nu får jag mat. Oh my god, jag är så hungrig. Göttans! Nu går jag österut. Det är ditåt. Får jag hämta mer mat då? Ta med den här. Tack. Och så går vi... Okej. Vi får göra en bro här. Över dit typ. Fast nu måste vi gå åt annat håll. Och det här är inte bra. North. Ditåt. Är det värt? Ja, men vi går ditåt. Det blir bra. Vi köttar fjött hitåt sen ni. Abby ba. Går vi upp här. Jag är bäst på det här datapacket. Klarar allt. Jag har fått mat och järn. Söderut fortfarande. Nej, söderut är ditåt. Okej, tillbaka. Nej, tack. Jag vill gå hitåt vill jag. Jag vill gå österut, tack. Österut! Kom igen då. Österut. 3, 2, 1. Österut! Norr. Han är fortfarande hitåt. Ja. Sure thing. Vi kutar. Det blir bra. Minecraft, led mig till diamanterna. Vi springer här. Led mig till något kul. Vi bara springer rakt fram. Att jag fick börja sån här vinterlandskap. Det var ju inte så jättetrevligt. Och så ett träd precis. En south. Led mig till något kul. Led mig tillbaka till byn. Snälla, spelet, led mig tillbaka till maten. Det krångligaste att mina med det här, det är ju att jag måste verkligen gå efter the direction som spelet vill. Så nu är det just nu norr, men om 2 sekunder så blir det en helt annan. Ska vi se, blir det söderut ska vi nu då. Hopp, får vi gräva ner här istället då helt enkelt. Så jag har inte kommit så jättelångt ner, jag är på våning 42. Jag har grävt jättemycket i cirklar här känns det som. Vi borde komma ner någon gång i alla fall. Jag har fått lite mer järn, 5 järn. Jag har gjort en sköld. Och en järnpickax. Så nu ska vi nog... Titta, mer järn. Noise. Nu ska vi inte hugga på det blocket man står på. But what the hell, säger jag bara. Ska jag få det jag vill ha? Ska jag ta det bara? Norr. Det är inte ditåt. Det är ditåt. Men jag kan alltid göra så här som jag brukar göra. Att jag puttar. Puttar blocken. Så. Då hade jag ju mer järn där också. Ja. Så jag vet inte riktigt vad målet är här. Jag ska väl... försöka komma vidare på något vänster. Inte riktigt. Söderut. Ska vi till och nu häråt. Ja. Let's go. Gamers. Eller är jag osäker på vad jag håller på med? Hi-ho, hi-ho. Vi är ner till gruvan. Aj, go. Aj, österut. Där. Okej. Okay. Det är grotta ditåt. Jag vill ju dit istället. Hi-ho, hi-ho. Vi österut går. Åh, jäklar vad jag måste äta nu. Alltså, det här var ju roligare i tanken än vad det var att spela egentligen. Jag vet inte vad jag vill åstadkomma med den här videon. Aj då! Med den här videon. Knasigt sätt att spela Minecraft på. Det måste jag erkänna. Österut, nu ska vi ut annat håll. Nu säkert jag satte facklan. Söderut, jajamän! Det verkar finnas en liten... Det är ju mer en dum grej. Men det verkar vara som att där jag sätter facklan åt det hållet måste jag gå sen. Bara för att spelet vill att haha, ska jag så krångligt som jag vill. Du ska behöva flytta din fackla. Nu är jag bara konspiratorisk. En konspiration här mot mitt psyke. Gud vad jag börjar bli konstig nu när jag är ner och gräver här. Söderut, österut, ditåt då. Vänta, jag är på våning 11. Jag tänkte att någon gång kommer jag nog komma förbi diamanterna. Men jag tror inte det. Det verkar... Det är bara massa sten. Man blir helt galen av det. Jag hörde en lava här till höger, tror jag. Visst är det lava här? Ja, visst är det där? Jag hörde så tydligt. Nej. Västerut är... Det är tillbaka. Jag vill inte gå västerut. Jag hugger lite mer. Då får vi se... Om jag ser lavan någonstans. Kan ju vara över huvudet också.
Men tror du att det är nedanför? Det känns som att det är ett stort lavahav här. But I don't think so. Hallå? Hallå? Nu ändrar vi direction och där är norrut hitåt. Aj. Jag justerar jämt min vinkel och så gör det ont för att jag går fel. Tappar bort för jag kommer aldrig komma upp härifrån. Härligt dagsljus. Äntligen har man kommit upp till ytan igen. Och nu ska vi gå söderut. Nej, jag vill inte gå tillbaka. Jag kommer därifrån. Vi kan göra en pelare upp. Ska vi titta vart vi är i alla fall. För jag tyckte jag såg en by här borta. Titta där. Är det den vi har varit i? Eller är det en ny? Det är den vi var i. Gud, jag har inte kommit så långt alls. Åh nej. Det har ju gått så dåligt. Alltså jag har varit runt omkring i alla fall. Så jag har fått ihop lite järn. Och 8 till som inte smält. Så det är alltid nice. Jag skulle kunna stanna på det här stället och bara smälta. Nu ska vi se. Norrut. Ditåt ja. Nej, jag vill inte gå norrut. Jag vill gå... Enderman. Hörru, kom hit. Kom hit. Endermannen. Titta på dig. Jag vill gå typ ditåt. Vilket håller där? Det är österut. Kom igen österut. Kom igen. 2. Öst. Söder. Söder. Får gå söder då. Gå söder om det där spiret vill. Men nu så kommer det ju bli norr nästa gång nu. Kolla nu. Nu kommer jag räkna ner så kommer det stå norr nu. Bara min vanliga otur. Väst. Okej, väst blir bra. Väst du sa, väst det var buller buller bock. Men sen vet jag inte. Jag ville ju typ komma till nedre i alla fall. Det vore ju en liten challenge i sig. Och vad blir det nu? Då blir det österut. Ah, då blir det tillbaka igen. Vad roligt vi ska ha det. Nej, jag väntar hellre. Wait a minute. Wait a minute. Det här är ju fusk. Håller man in skift så kan jag gå åt vilket håll jag vill. Kolla, västut. Det här är inte västut. Det här är söderut. Så bara jag kryper fram så här som en idiot. Så kan jag gå precis vart jag vill. Det går ju långsamt men alltså. Det är alltid något som. Som händer. Kommer man, alltså jag kan ju göra så här också. Nej det kan jag inte. Jag måste krypa. Eller. Ducka heter det. Men. Hörde. Nej men gud var ska jag. Åh så går solen ner. Vad gör jag med mitt liv. Tack och bockar för att ni kom och tittade på den här videon. Det var trevligt. Nu ska jag göra en pelare rätt upp här. Ni får komma in imorgon och titta vad jag hittar på. Jag har ingen aning vad som händer imorgon. Kanske fortsätter med bättre Minecraft eller kör något annat konstigt datapack eller bara något annat knas. Men nu vill jag bara göra så här att jag ska... Jag får inte ens hoppa ner och... Så. Så ja, tack. Ha det bra allihopa. Hej då!